Nej, men det går bra. Det går alldeles utmärkt. Det fixar vi, förstår du. Jag har tid. Jag har all tid i världen. Det där är inga problem. Jag kan också... Du, nu måste jag faktiskt sticka härifrån. Vi hörs. Det är bra. Hej. Men se så attraktiv ut som möjligt då. Nej, men kom igen, bättre kan du. Ja, men kom igen då. Nej, fan är det. Du är jätteduktig. Fick med det? Ja, jag fick med lite rödkött här också. Duger det? Men det där är ju ogräs. Ja, det kan vara fin ändå. Nej, nu får du sluta vara så himla bekväm. Man ska inte nöja sig med vad som helst, vet du. Sa du till Peter vad vi skulle? Jag är faktiskt vuxen nog att ta hand om mig själv. Oj! Oj, ska vi gå tillbaka till dem? Nej. Jag gjorde inte det här för ingenting. Du, Louis, får jag kolla på den här flaskan? Oj, nu har du verkligen dragit på storkovan nu. Det här är inte vilket vin som helst. Det här är ett Chateau Mouton Rothschild från 05. Jag har svårt att tänka mig att den här flaskan står fram. Jag tror det är från vinkällaren. Ja, men visst, titta på etiketten. Jag har för mig att man handmålar varje etikett i varje flaska. Och jag ger mig fan på Salvador Dalí. Har gjort en av dem. Va? Men gud, det kunde inte jag veta. Nej. Alltså, shit, vilken ångest jag fick nu. Alltså, känner fort mitt hjärta slår. Du, pappa älskar de här vinerna mer än mig. Svartsjuka. Där har du ditt motiv. Jaha, vad är din ursäkt då? Du, jag har umgåtts en hel dag med det där pensionärspacket. Jag är redan ursäktad. Ja, det är en väldigt fin flaska i alla fall. Tänk vem som har målat den där etiketten. Jag ser honom framför mig och satt i sin ateljé. Jag undrar om hans tanke var bakom den liksom. Om det var någonting jag ville säga eller om det liksom bara var känslan av själva vinet eller om... Jag har en teori om konst. Konst blir konst när det är tillräckligt obegripligt. Tillräckligt kostsamt. Ja, det må vara ett dyrt vin, men det är fortfarande bara pressade druvor. Tada! Där ser man. Helt hopplös är du inte. Alltså jag vet inte riktigt om jag kan hålla med om din teori. Det låter ju som nästa cyniker. Jag påstår inte att det inte finns någon riktig konst. Men människor luras av prislappen och det oförståeliga. Folk tvingar sig själva att se någon mening med det som är tillräckligt dyrt.
Och eftersom någon har en gång i tiden tyckt att det här absurda priset var okej, så måste det finnas en mening med det. Jag vet inte. Jag tycker fortfarande att det bara låter som någon dålig ursäkt för att du inte förstår dig på det. Jaha. Vi får väl se. Vad menar du? Jag menar bara att jag har satt min teori i praktik. Jaha. Mm-hmm. Vill du höra? Ja. Säkert? Ja, helt säkert. Jo, jag har låtit skjuta ett svin på gården i Sörmland. Ja, de är präktiga alltid, kan jag tillägga. Och sen har jag låtit specialtillverka ett par solglasögon åt honom. Visst, och jag tror ta mig fan att han ska ha en sadel också. Va? En riktigt fin sån här läder. Och sen hugger jag av klövarna, lägger dem i gelé, skjuter upp ett hål i magen på dem och hagelbössan. Och sen sätter jag, det förstår, den här grisen då i en glasbur. Kallar konstverket, ska vi kalla det för, kritik social. Och säljer hela skiten för 15 miljoner euro. Aha, så det är så man fördriver tiden som pensionär. Ja, bland annat. Jag antar det. Men hej gubben, hej. Tjena farsan. Hörru du, jag har väl lite cash, men ska dra ut. Ja, men jag har inga pengar på mig. Där får du ta med mamma. Jag har inga pengar på mig här. Mamma har inget värsta pengar, det vet du. Ja, vadå? Jag håller på med en grej. Hur så? Vad håller du på med? Vad ska jag göra då? Ja, men det kan väl inte. Förresten, du verkar inte behöva ha mer att dricka nu. Jag tycker det räcker nu. Du verkar paja min kväll. Vad fan, farsan? Det blir vad man gör det till. Hej då, lilla gubben. Hej då. Det är alltid samma sak. Alltså, det måste vara skönt att vara pensionerad och inte känna massa måsten. Det kommer alltid att finnas måsten. Jag har aldrig känt så många måsten som nu. Men man lever för de stunderna när man bara kan släppa allting och bara leva. Som nu ungefär då. Var ute och plocka blommor, dela ett jävligt dyrt vin med en trevlig man. Ja, just det. Just precis. Men varför kan det inte alltid vara så här? Varför måste folk alltid ha åsikter om hur man ska leva och vad man ska göra? För vi har ett ansvar gentemot dem som älskar oss. Men jag håller med dig. Ibland är det ju omöjligt att fatta vitsen med allting. Men du har ju alla möjligheter. Du kan göra vad du vill. Inte om pappa får bestämma. Ja, men då är det väl tur att du är vuxen nog att bestämma själv. Ja, fast han har någon poäng i det hela. I vadå? Vad är det han säger? Nej, han säger att jag ska lägga ner mitt fotograferande och satsa på någonting mer lukrativt istället. Men jag älskar ju att fotografera. Men jag vet inte om jag är tillräckligt bra. Och jag vet liksom inte heller. Tänk om jag sitter där om 20 år som någon... Louis, ingen kan peka åt dig vad du ska göra. Inte ens peka med hela handen. Jag har ägnat hela mitt jävla liv åt att tjäna pengar. Vad har jag nu? En fru som jag inte pratar med. En son som ägnar sig åt att bli fullast på varenda jävla fylleparty. Men varför ska jag beklaga mig? Det är ju mitt eget fel. Thank you.
det här funkar inte. Det är dumt. Förlåt mig. Men vad är det som inte går? Jag är inget barn. Jag vill bara inte att du ska ångra dig. Jag kommer inte ångra mig. Thank you.